sjunka. Jag har nu hög ping för att någon släckte. Hängde sig. Ja, den med gröna tröjan släckte. Fan. Hey Tango. Ah! Bort. Grön tröjan där nere. Ja. Kilo bort. Jag håller mig här borta idag. Tango wanna dance. Håller borta. Ja, vad fan. Vad är det med gröntröjorna? De är väldigt suspekta. Det är så jävla många gröna tröjor. Men det betyder ju att han som inte har en grön tröja, han är mördaren. Jag vet inte så vad jag har för tröja. Du är någon har ju... Kolla den här vita där, Viktor. Han är... Ja, det är ju säkert han. Stanna, Viktor, stanna. Där. Titta på mig. Se, han ser lite suspekt ut om man kollar på honom. Ja, han tittar ju bort hela tiden. Så. Han är mördaren. Vem har pistolen? Skjut honom. Nej, jag tycker mer Charlie är mer än... Jag vet inte. Mitt namn... Sluta skylla ifrån dig nu. Du vet alla att du är mördaren. Men fan vad det... Då musiken försvann. Fuck. Nej! Kilo här! Vem har pistolen? Du. Romeo har pistolen. Han kommer nog bakom oss snart, va? Ni såg vem då, eller? Ja, kom. Där är han. Han är nere. Vem är det? Det är Ors, tror jag, som är mördaren. Men skjut då! Nej! Vad fan? Ja, men... Henrik, är det där? Nej! Släck det ljuset, spräng in i tunneln och kom ut på ovanvåningen. Vad fan, du har ju typ 3 minuter på då, Ejma, hur fan kan du missa? Jag vet inte. En avlång gång och han kan ju liksom inte strafa heller, liksom bara sikta mitten så att träffa. Jag hoppar i rutt. Många folk här. I'm out of here. Den här rosa är mördaren. November, vi säger att det är mördaren. Håller bort honom. November bort. Det är jag som är november. Ja, håller bort honom, Thomas. Nej. Jo. Håll dig borta, tjockis, tänkte jag säga. Du är inte välkommen hit. Nej, jag kan bort, ska genom bort, dörren. Bort. Du kommer upp på tavlan. I could eat a horse hoof and all. Not the man I thought you were. Alltså, är någon av er? Jag känner mig ganska bra. Fuck this shit. Golf ser ju helt jävla neddrogad ut. Hej Jors. Nej! Ah! Det är rosa, jag sa att det var rosa. Jag stannar här. Har du pistolen? Vem har pistolen? Ja, det är jag. Jag står på ditt huvud och skyddar ditt huvud. Okej. Okay. Men nu måste jag ju komma bakifrån på något sätt. Sometimes I dream about cheese. Can't you see I'm busy? Ja, vi måste ta bort en regel, man får inte vara här uppe. Egentligen. Det är liksom, det tar ju bort det roliga. Kan jag gå in först överallt? Jag beväpnar mig med spaden här. Men hörni, här inne. Let's make this interesting. Tack. Hej! Jag har spaden. Nämen! Fan. You bastard. Mördaren kom. Du måste ha hjälp, Oscar. Ah, han är bakom oss. Oh. Crap. lever du som har pistolen kvar, ja, eller? Jag ser vart han gick in. Thomas? Har du kollat till höger om dig? Spring! Det fanns ingen sån här secret way out. Det finns det i de flesta rum. Förutom det du gick in i. Han är till vänster. Vad fan? Vad fan? Går du ut ur det här rummet? Knife skills. Aha. Jesus, fan vad rädd.
Jag skete på mig nästan. Oh, nära. Kan man komma någonstans från vinden också eller? Alltså hoppa ner eller något? Nej, inte tror jag det. Är du nojig eller? Du kollar runt hela tiden. Nu är det jävligt spännande. Nej! Åh, oh, det var snyggt. Jävlar. Det var nästan så jag hejade på Thomas där ett tag. Jävlar, vilken chansning med det där skottet. Jag trodde inte det skulle gå. Första ryck-railen. Hej! Hej. Nej. Ja, alltså, nej. Nej, men det var en jävligt snygg genväg, du vet. Hej! Hej! Vad fan är denna bara svart? Ah, det är den där bara utrymme. Varför kom jag inte ut? Nej! Vad fan, folk stått. Watch out! Ja, jag tycker jag hör folk dö, ja. Har ni sett mördaren eller? Nej. Är det du som... Den är blå... Den som är blå huvud. Eller blå... tröjad. Är det bara jag kvar eller? Kanske. I'm glad there's no kids around to see this. Ska du inte komma ner och ta pistolen? Vad fan var det där? Han kastade kniven. Jaha. Ska du inte komma ner och ta den? Kom nu Henrik. Alltså den här jävla radion. Nej, jag måste ladda om. Fan. Vad hette den där banan med Ursbil som vi körde? Den var ganska rolig också faktiskt. Vadå? Den med Ursbil. Om du har din bil. Ja, bara... Ölasset. Ja, ja. Ja, men var inte det... Vad fan heter den? Lima. Lima, den där röda jäveln. Det blir två Lima. Han är ju kommunist. Nej! Nej! jag tänkte nu jävlar ska jag syka någon. Sen hade han pistolen och sköt mig. Vad fan, du kom lite när du fotar. Flytta på dig, jag har fått nog av den här jävla musiken. Let's make this interesting. Åh, oh, Romeo är mördaren. Ja. Hejdå! Få med lamporna. Vem var det? Han är här inne. Han kan komma ut vart som helst därifrån. Vad heter han? Romeo. Blå Romeo. Vilken färg har han på tröjan? Blå, sa jag. Blå Romeo. Vi får inte hoppa upp på tavlorna. Det är lite långt. Där är han. Ja, nej! Det går bara att släcka och tända, sen så går det inte att släcka igen. Jo då, det går. Det ska gå. Två skott i arslet på annars då. Så. Spännande. Och där dog musiken. Vem stängde av musiken? Det har jag gjort sedan länge. Nej, jag knäppte på den igen. Ja, ingen är här. Han är vid vinden. I have a tribute. Ja, ah, det kommer han. Han kommer här. I have a tribute. Ah! I have a tribute to you, murderer. Nej! Nej! Han måste fel rum. Nej!
han mördar. Jag tror det är när man skjuter folk efter att spelet har avslutats, eller vad man ska säga. Det är då som kroppar ligger kvar. Fast min kropp ligger inte kvar. Nej. Inte den här gången i alla fall. Let's make this interesting. Oops. Hej X-Ray, varför kommer du hitåt? Alla sprang hitåt. Kom du hitåt nu? Men det försvann resten. Vi kan umgås. Sluta följ grupptrycket. Har du pistol? Nej, har jag inte. Där har vi. Där har vi en pistol. Åh, jag kommer upp. Nej, jag kommer inte upp. Det är X-Ray. Där är jag! Skjut honom! Det var jag som fick pistolen, så du kört. Aj! Igen! Men du kollade såhär jätteböget på mig som att du ville ta på mig. Hur kan man inte göra det, Henrik? Åh, oh, det här är böghörn. Vad sticker det från? Böghörna. Hej pappa, who's your daddy? Var det någon som dog, sa du? Ja. Har vi en mördare bland oss? Hej pappa, också. Pappa! Sluta pappa! Gula, gultröjade. Stop touching me! Nej! Jag skulle precis slänga dörren. Pistolen ligger i stora rummet. Vart är stora rummet? Längst ner i stol. Nä. Ah! Det är Thomas! Nej! Nej! Jag skulle precis skjuta! Jag skulle precis skjuta! Alltså jag börjar aldrig med pistolen. Ja. Inte jag heller, känns det. Det måste ju vara någon som har fått typ pistolen hur många gånger som helst. Typ de som inte kan sikta. Äldre döden röd. En är där nere. Han ser jävligt misstänksam ut. Kolla, Victor där nere. Toalettdyken. Blå tröja, blå tröja. Nej! Jag sköt precis när du dödade mig! Nej! Jag var ju upptagen med att flippa den. Såg den inte? Nej. Jag hörde det inte ens när du kom bakom mig. Jag tror jag försökte ta den tre gånger medan du sköt iväg. I stand there. Be right back! Mm. Fan Henke, du börjar ju med vapnet. Ja, men då vinner vi ju. Det är inga problem. Det är kanske är just därför. X-Ray är mördaren, nu är bestämt. Nu när Ors är borta, är det någon av er som är mördaren? Nej. Ja, jag är inte mördaren, då är jag helt ärlig. Det var någon annan som var be right back. Nej, det var Kristoffer. Vart sköter han då? Vi gör så här. Nej. Så det är någon av de två då alltså, kanske hotell? Om ni ställer upp i bredvid varandra så gör vi Ole Rudolf. Det är två hotell. Ole Dole Dof, Kikelan, Koffelan, Bick. Yes! Fan. Okej. Åh, det var bra. Sen om det bara är två stycken så vet jag att det alltid är den man börjar med, va? Varför springer alla i det? Q-back är bara ett jävla röv. Eller är han mördad? Someday, so long you'll bad memory. Vänta tillbaka, Kristoffer. Nej! Oj! Nej! Oj, min kropp.